Fastighetsbolaget Cibus rapporterar stigande hyresintäkter som kom in på 42 miljoner euro. Förvaltningsresultatet växte något mer än väntat med runt 65% och landade på knappt 22 miljoner euro. Bolagets vd Christian Fredriksson finns med oss. God morgon och välkommen Christian. God morgon. Trevligt att vara här. Ja, roligt att ha dig med oss. Du får jättegärna ta och sammanfatta de här månaderna. Hur ser du på kvartalet? Ja, tack. Börjar gärna med det. Ett starkt kvartal. Cibus levererar ett starkt resultat kvartal för kvartal. Vi har en stark underliggande verksamhet i form av de här livsmedelsfastigheter som levererar kassaflöde kvartal efter kvartal. Men det här kvartalet var ju i synnerhet man kan lyfta fram, precis som du gjorde, det är det starka förvaltningsresultatet. Du nämnde plus 65%. Tittar man på exklusiva engångskostnader år för år, vi hade engångsposter i fjol, så blev det plus 54%. Men viktigt för oss är de här per aktie nyckeltalen, och för oss är det plus 9%. Förvaltningsresultat som ökar per aktie. Och intjäningsförmågan är också en väldigt viktig parameter för oss. Vi tittar mycket på. Och den stiger ju 8% intjäningsförmågan per aktie år för år och har stigit med totalt 18% sedan på mitten av 2023. Så det är starkt tycker vi. Och om man tittar då på vad är det som har drivit det här intjäningsförmågeförändringarna, så är det egentligen två huvudsaker. Det ena är förvärven. Vi har jättefina intjäningshöjande förvärv över Europa. Det finns ju 7 länder nu och över 640 fastigheter. Det är väl det ena. Det andra är att våra finansieringskostnader fortsätter att gå ner. Vi blir ett större bolag. Vi har stabila fastigheter som är omtyckta både på bankmarknaden och också på obligationsmarknaden. Så det gör att vi har vår lägsta genomsnittliga kreditmarknad någonsin på 1,8%. Och vår totala räntekostnad genomsnitt är under 4% nu, 3,9%. Så man kan då jämföra med vår fastighetsvärdering på 6,4%. Så ett stabilt kvartal och vi laddar för mer. Stort tack för den sammanfattningen. Jag tänker att vi stannar lite vid förvärven här. För jag ser att du skriver att ni har annonserat förvärv om totalt 134 miljoner euro nu under kvartalet. Och ni har bland annat köpt 12 fastigheter i Norge där du skriver att det tidigare har varit svårt att växa på ett lönsamt sätt. Hur har ni resonerat här? Tillväxt är en viktig del av det vi sysslar med. Vi har en stabil underliggande kassaflöde och till det då kan vi krydda med intjäningshöjande, eller det engelsmännen kallar accretive transactions. Så att varje gång vi gör en affär, vi tar in pengar för de stora affärerna, och när vi gör de affärerna så växer vi intjäningsförmågan per aktie. Det är liksom det som driver oss. Om vi tittar på, vi tog in 1 miljard kronor här 11 juni 2025 och det vi har annonserat nu, det är ju att vi har annonserat affärer för det beloppet. Så att de pengarna är så här snart satta i arbete i takt med att vi tillträder de här fastigheterna. Så det är jättestolt över att teamet har lyckats leverera på 4 månader inklusive sommaren på den pengarna vi tog in. Och det visar också den styrkan. Vi gjorde ju nästan samma sak i september i fjol där vi tog in ett liknande belopp som på 3 månader hade vi då satt det i verket. Så att jag tycker tillväxtmaskineriet funkar bra och vi kan göra det på ett intjäningshöjande sätt. Och du pratade om Norge. Det är en spännande fin portfölj i Nordnorge. Projektet kallades Fjord av en anledning. Att det ligger väldigt vackert uppe i norra Norge. Men folk handlar mat där också. Precis som över hela Europa. Man vaknar upp hungrig varje dag över hela Europa. Så det är det som driver oss och den konsolideringen i marknaden som vi håller på med. Men nu när en stor del av de här pengarna från nya visionen ändå har använts till förvärv, kommer vi att fortsätta se den här förvärvstakten framåt eller kommer det att avta nu? Om man tittar historiskt på vad bolaget gör, det är när vi har identifierat antingen större enskilda förvärv eller byggt upp en stark pipeline som vi tror vi kan leverera på, då har vi gått till marknaden och bett om mer pengar för att kunna göra just de här intjäningshöjande förvärven. Och vi ser ju stora fina möjligheter över hela Europa i vår sektor. Det är högavkastande fastigheter men med stabil kassaflöde, så vi vill fortsätta att växa och se att vi har möjlighet att göra det i våra länder där vi finns, de 7 länderna där vi redan finns, plus att vi kommunicerar också att vi tittar på andra marknader i kontinentala Europa. Och vilka marknader kan det handla om? Vad vi säger är att det ska vara som stabila livsmedelsmarknader. Det är stenhård konkurrens mellan livsmedelsaktörerna. Det är låga marginaler, men det är som stabil verksamhet med stabila motparter och oftast ganska stora kedjor för att stordrift är väldigt viktigt när man handlar mat. Låga marginaler men höga volymer. Så vi tittar på de marknader där vi känner att det är en bra stabil konkurrenssituation på marknaden plus då en välfungerande underliggande fastighetsmarknad. Men det som är viktigt för oss också är att vi ska
ju titta där vi kan göra bästa affärer för våra aktieägare, det vill säga intjäningsförmåga, höjande affärer. Och så är vi 7 länder så att vi kan välja mellan dem simultant, vilket jag tycker är styrka. Christian, vi ska hinna prata lite värderingsförändringar också. Jag ser att du skriver om sjunkande fastighetsvärden i Finland. Skulle du säga att det här är någon form av oroande trend vi ser eller bara ett tillfälligt hack? Jag skulle säga att just om vi pratar Finland, om vi tittar på vad generellt så är det ju en väldigt, väldigt liten andel i vår portfölj. Det är 2,6 miljoner på portfölj, 2,6 miljoner euro, vi repeterar euro så bara att jag säger det. 2,6 miljoner euro och en portfölj som är 2,5 miljarder euro, så det är 0,1%. Så det är väldigt, väldigt litet. Men vad jag svarar just på om Finland, det vi ser är en ökad konkurrens och ett intresse för finska livsmedels- och dagligvarufastigheter. Så att oftast leder ju ökad konkurrens till lägre gilder på sikt. Så får vi se om det stämmer denna gången också. Och jag ser allmänt i rapporten att du pratar om en ökande konkurrens. Kan du sätta lite färg på hur ni gör för att hantera det här? Men vi hanterar det genom att vi tittar på 7 marknader samtidigt och tittar på flera. Sverige är ju bara som ett exempel en marknad där livsmedelsfastighetssektorn är ganska välutvecklad. Det finns ju flera institutionella spelare som är inne och jobbar här. Det finns ett par börsnoterade, vi och Prisma Properties är väl på väg upp också. Jag tittar mer och mer på mat om jag förstår det rätt. Så att, och ett antal privata aktörer, både private equity och privat finansiering. Så att det till exempel en marknad där det är stor konkurrens. Vi hanterar det genom att vi är i 7 marknader samtidigt. När vi tycker att det är för låg avkastning för aktieägare i en marknad, då tittar vi vidare någon annanstans. Vi hade gärna vuxit i Sverige, men vi ser bättre tillfällen på andra ställen. Jätteintressant. Avslutningsvis vill jag fråga dig, vi har hört en del vd här nu under den här rapportperioden som har pratat om en ökad aktivitet på transaktionsmarknaden. Hur skulle du säga att det ser ut där ute? Ja, men det skulle jag hålla med. Jag tycker att när det blir lite ökad konkurrens så brukar det ju, alltså det blir ökad efterfrågan men det blir också ökad utbud. När säljare säger att det här är en likvid sektor som man kan göra transaktioner i. Så jag tycker att det fungerar jättebra för oss att vi i de här 7 länderna tittar på fler. Vi handlar ju till premie på börsen, substanspremie på börsen. Det sägs att vi är det enda bolaget i Europa som äger handelsfastigheter som handlar till substanspremie och det är klart att det ger möjligheter. Vi ger ju också månadsutdelning. Det har vi gjort i 5 år nu. Varje månad så delar vi ut den stabila utdelning vi har gjort och den är ungefär på 6% och strax under 6% baserat på gårdagens slutkurs på våra aktier. Så att det är uppskattat bland många av våra aktieägare. Det blir slutordet för den här intervjun. Stort tack Christian Fredriksson för att du var med oss. Tack, kul att vara med. Och med de orden så är det dags att avsluta den här sändningen. Om ungefär 50 minuter så drar vi igång Börsfrukost här på EFN. Tack så länge.